Jag har inte kört på grus. Nej, jag tror aldrig jag har gjort det. Mars är en av våra fyra stenplaneter. Så Mars består egentligen bara av sand, grus och sten, stort sett, och lite is på polkanterna. I utgångspunktet så är det möjligt att också stå på ski på Mars, där det har varit is som har rent ut i de dalsökande. Men det är klart att någonstans så är det också mycket sten och grus, så man behöver bruka några ski då, som man inte är så rädd för. Jag tror det är att ha kanske lite bredare ski som då kan glida gott också på grus. Men ellers så är det standard ski som vill fungera ganska bra, och självklart då kraftiga bindningar som passar på en romdrakt fot. Tegningen til Paul, den var ganske spot on. Han hadde i hvert fall tenkt på at vi må ha bredde på skien, vi må ha torsjonsstivhet i skien, og det må være en kraftig byggerski som tåler mye slag mot underlaget. Kai Zuckerson är en svensk bosatt i Norge. Han är en av de råaste skikörarna i världen. Nettopp därför har vi valt Kai som testpilot för att testa olika såler mot en sån typ av underlag. Ja, jag har ju fått informationen att jag befinner mig på Mars. Så jag ska stå på ski här i Kirkerubacken nedför görm och grus och grejer. Jag har inte kört på grus. Nej, jag tror aldrig jag har gjort det. Inte som jag minns. Jag är rädd att den här görmen suger ganska kraftigt i Kina. Okej, då kör vi! Ska man ta någon sport till Mars, då må det bli skidåkning alltså. Ha? Det må vi konkludera med. Skidåkning. Tänk bara om alla åkte skidor. Då skulle det bli fred på jorden. Ha? Tänk vad glad man blir när man står på ski. Fred på Mars. Fred på Mars.